J'ai roussé. Oh, des dieux. Non. Det blir aldrig någonting om du aldrig vågar någonting. Vi har redan hälsat. Ja. Ursäkta, men din far, vad tycker han om mina byxor? Nej, vänta! Vad tycker du om mina byxor? Va? Ja, ser de konstiga ut? Ja, de är något korta och vida. Bälte och hängslen då? Det känns väl lite onödigt. Som en upprepning på något sätt, man har ju antingen eller. Alltså, morbror Thomson, han har alltid sagt att en riktig man har ett par riktiga brackor. Det sitter inte i byxorna, är du. Då känner du inte morbror Thomson. Nu börjar det lika ett avtal. Vad är det som händer, Mr. Parker? Vad är det som händer, far? Ingenting! Lucy, hjälp mig! Mr. Parker vill åt marken för att det finns guld här och han bad oss om hjälp. Är det sant, far? Nu tiger du och hjälper mig upp! Nej, jag tiger tillräckligt! Nu håller du käften och gör som jag säger åt dig, människa! Jag gör allt som du ber mig om, far, men du är ändå aldrig nöjd! Nu räcker det! Du är ett pengagiret uppblåst svin, far, och du utnyttjar människor för att du ska få som du vill! Passa dig väldigt noga, du flicka lilla! En idiot skulle hjälpa din far för det han har gjort. Jag hjälper dig, Lucy! Chester! Ja? Tack. Ja. Ja. Det jag gillar med dig är att du är alltid så orädd. Japp! Men de där brallarna, de åker av. Va? Vet du hur svårt det var att få på sig de här byxorna? Vad är det där ens för byxor egentligen? Det är ett par Nadin Jones! Denim jeans heter det. Hur svårt ska det vara? Just det. Denim jeans heter det. Och det är det senaste. Nej, Chester. Jo, det är Lucy. Du, vänta. Om du tar den här så bara viker man ner hängslena så här, va? Whoop. Denim jeans. Blue jeans. Mr. Cool. Ja. Ja, fast... Om du vill att brallen åker av så åker de väl av då. Du, hur gick det med den där geten? Geten? Ja. Ja, den historien. Den får nog mor på sån som berättar själv, för han berättar mycket bättre än vad jag gör. Ja, han är sjuk förresten. Jasså? Ja, och han kan skjuta jättehårt.